Men gud, vad är det som har hänt? Det är ingen fara. Jag har slant lite med skruvmejseln bara så att... Men det blöder ju. Det är ingen fara. Jag undrar bara om du har något bandage eller någonting. Kom in så ska jag hjälpa dig. Kom in nu så ska jag hjälpa dig. Tack. Där. Vänta, ska jag kolla vad det händer. Ja, tack. Vad gör du? Oj. Kom nu. Nej, jag blev lite yr bara. Ja. Nej. Tack. Så. Okej, då ska vi se. Så. Hej, du. Vänta. Hej. Vad snabb du är. Jag tänkte bara kolla om du har lust att hitta på något. Alltså, ta någon öl eller något. Nej, tack. Jag ska bara in och lägga mig. Men det kan du ju göra hos mig. Ja. Men det vill jag inte. Jag bor ju precis här. Ja, jag vet var du bor, men jag säger att jag inte vill. Kan du flytta på mig? Det var ju bara på skoj. Fattar du inte skämt eller?